allihopa! Ah, yeah! Jag tryckte inte ens när du började säga. Det var just det du gjorde. Nej. Ny dag, nya möjligheter. Det är fredag, det är helg. Ja. Nytt liv. Nytt liv? Nyttigheter. Oj! Nej, skitsamma. Vad ska vi göra? Vi ska till Säffle. Vet ni vad vi ska göra idag? Ja. Vi ska träffa Tyra. Ja, det ska vi göra. Vi ska åka till Jocke och Jonna också. För vi ska fira att de är gravida, skulle jag säga. Men Jocke är inte gravid, utan det är ju Jonna som är. Ja, fast man säger ju att man är gravida. Ja, men jag kan inte hålla på och säga så här. Tja, Jocke, fan kul att du är gravid. Nej, det går inte. Men, ja, vi ska dina sväng. De ska egentligen fira typ hela kvällen idag. Alla grabbar och lite sådär. Men vi ska till Säffle. Alla grabbar? Ja, efteråt ska alla grabbar fira. Ja, de ska ut. Ja, precis. Men jag ska inte med. För att jag ska göra annat. Ja. Vad var det jag skulle säga? Jag vet inte. Ja, jo, jag tänkte säga att vi kan inte vara med för att vi ska hämta Tyra. Så vi åker dit en sväng. Vi ska till Säffle en sväng. Och sen ska vi fira en kompis till Johanna som fyller 28 år på lördag. Hon har fyllt år. Lördag är väl också idag. Va? Hon har fyllt år. Ja, men vi ska fira henne för att hon har fyllt 28. Dagen efter dig. Dagen innan dig? Nej, inte dagen. Nej, inte närheten. Joho! Nej. Jo! Så i alla fall, nu ska jag ta mig en liten tupplur. Nej! Och... Nej! Gustav tror att han ska sova varenda gång han kommer hem från jobbet. Så försöker han sova. Jag måste... Gustav, nej! Jag måste få ta en tupplur. Nej! Snälla! Nej! Nej! Gustav! Du är så himla trött. Mm. Okej, medan Gustav tar en tupplur så äter jag lite lunch. Nej, nej, älskling. Jag måste duscha innan vi drar. Nej, du får göra det sen. Nej, vadå gör det sen? Gör det sen. Det får bli en liten... Gud, alltså... Vänta lite. Jag hatar verkligen vår tvättmaskin. För att... Nej. Jo, tvättmaskin. Den slutar inte pipa. Alltså om tvätten är färdig så pipar den tills jag öppnar den. Alltså det är inte så här att den pipar några gånger. För att påminna och sen sluta, utan den piper tills du går dit. Det är så irriterande. Vad har du i din mun? En plastbit. Ta bort. Nej, jag måste ha den. Gustav är som en bebis. Du ska ändå inhämta ett paket. Gustav är som en bebis, det kliar i hans tänder. Så han måste tugga på något. Men vi gör så, att när du kommer ut, då har inte jag kvar den i mun. Okej, okay, då har jag ätit upp den helt i hållet sen. Har du ätit upp den då? Ja, men du vet, jag äter upp korkar och sånt på flaskor. Så jag äter upp allt, bara den bara försvinner och så sväljer jag typ. Okay. Nej, jag sväljer inte spottar ut. Okej. Tack så mycket. Paketet är hämtat och nu måste vi måste in på en blombutik. Vi ska gå in på blombutiken här. Precis, för att jag köpte ju blommor häromdagen för att hon hade fått ägglossning. Men nu är hon ju trots allt gravid, så nu måste hon ha ännu finare blommor. Så jag tänker att de får packa ihop något fint här. Alltså, de får fria händer, tror jag. De får fria händer. Mm. Hej! Det här blir jättebra. Super. Gud, det är så sjukt hur en bukett kan bli så häftig. Från att bara liksom när den ligger i en hög så här, så ser det ut så här, ja men det där kanske inte blir så bra. Och sen när man plockar ihop det så blir det skitbra. Ja. Det är alltid det vi kan. Ja precis, jo, men det är alltid så. Man är bra på något men inte på allt. Och det här är vi. Det var ju någon annan gång också när man bara, ni får lite fria händer. Och så tänker man, gud hur kommer det där se ut. Och sen så när de plockar ihop det så bara, oj jäklar, det har varit läckert. Bara buketten var som en liten bebis, kolla. Vad ska de se på? På bebisen. Det blev jättefint, till och med de i butiken ville ta kort på buketten. Så så de kunde skicka till sina blomleverantörer, sa de, för det var så himla fina blommor i. Så vi ser... Ni kan se på min instastory. Nej, det har försvunnit. Men vi ser det som ett positivt, bra grej. Nu... Nu ska vi väl ingenting, nu åker vi väl? Ja, nu åker vi. För nu har vi lite brådis. Ja, 14:47, vi är där på 13 minuter. Nej, det är inte. Vi kommer vara i Norrköping om 13 minuter. Galning. Varför har du inga kläder på dig? Jag ska spraya mig. Jaha, har du somnat i solariet? Nej, jag... Gustav, jag har varit utomlands i 2 veckor, okej? Okay? Har du lagt i för mycket solariatomaten, eller? Nej, jag har kanske några kronor lite. Benen är ju brunare än dina brallor ju.
Ja, Gustav, de är svarta för fan. Ska bara kolla så det inte var skit av det ansiktet. Hittar jag en söt nos? Och en snygging? Nej. Men han är inte farlig. Fan, vad rädd du är. Han är så jäkla arg på mig. Ibland så är han skogstockig. Ibland är han skogstockig på mig. Vi kommer bara överens när det passar honom. Ja, fast nu är det bra när han skärmen, så nu kommer han inte åt. När man får presenter av Jocke när man kommer hit. Tung kedja och silverkedja. Jag har fått Markolias gamla guldkedja. Och sen fick jag Jockes gamla kedja som han har haft länge. Är det äkta guld eller? Får jag se? Får jag känna? Ja, det guldet är inte så tungt, men det silvriga... Det silvriga är riktigt tungt. Jäklar du. Ja. Det är äkta. Vilka jävla grejer. Alltså det är helt sjukt. Blir du avis nu Alex? Vilka grejer det är alltså. Varför när jag såg diamanter? Jag älskar att du sätter på dig dem igen. Ja, men det är klart man har ju fått det liksom. Man måste ju... Måste vi komma till användning? Det blir bråk imorgon på verket i Karlstad. Man bara... Nu leder han igen. 1-0 till mig. Jag har inte förlorat sedan du var så här sist. Var det ett år sedan vi spelade sist då? Och då var det andra... Då har jag vunnit mot alla under den tiden. Då kan det stå till Kurkus 2, då är det i det... Det är Packe som har lärt mig spela. Självklart blåser de när jag väl kommer iväg. 1-0 första perioden. Det är 12 minuter kvar av tredje perioden och vem gör 2-0? Nej, vilken turstuds. Det var turstuds. Kolla styrningen där liksom. Och kolla, jag passar bakom där och så styr han in den i luften. Det var läckert var det. Riktigt snyggt alltså. Kolla där, och så bara bam, ser du? Det var läckert. Det var en riktigt snygg styrning. Det var precis så jag hade tänkt att göra också, det är därför det var så häftigt. Det sjuka är att jag har brytit 2 fingrar men ändå klarat av att spela. Har du... Jo, det ser ju. Va? Det där är ju redigeringsfingrar. Jocke har suttit och nött NHL i ett år sedan vi spelade sist och jag har inte spelat den enda gång. Och han är ju självutnämnd mästare för att han ska ha grannen med 7-0, men resultatet är... Jag är Dallas, det speglar det mesta. Antal skott på mål, jag har 24-12. Ja, men det var ju... Jag var tidig antal som... Kolla min passningsprocent liksom. Och bra älskling! 17 utvisningsminuter. Ja, jag har det. Men jag vet inte om det är så bra det är på mig. Det var gött. Ja. Så vi måste gå. Hej! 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 Jag gillar med det raka där. Ska ni åka nu? Sådär då! Sådär då, nu måste vi sticka. Färdig hos Jocke och Jonna, nu ska vi hoppas att vi inte har någon böter på bilen. För vi betalar inte vår parkering, för man gör det med telefonen. Och eftersom jag har ny telefon så har inte jag det här som man betalar med. Precis. Jag har varit av med det när den andra telefonen gick sönder. Men det ser inte ut som det sitter en lapp på bilen, så vi kan ha tur. Men hej. Gud vad kallt det är, hej hej! Tack detsamma! Jag känner kan hålla den här, ska låsa upp att bilen. Vi typ kanske ska käka något lite snabbt på vägen. Mm. Och sen ska vi åka ganska fort, inte för fort, men ganska fort till, så fort vi kan, till Säffle. För att vi är lite sena. Det blir alltid så. Gud vad jag är dålig på att hålla kameran på mig, känner jag. Vänta. Nej, alltid när vi är hos Jocke och Jonna så drar det alltid ut på tiden. Ja, vi har ju oftast jävligt kul. Vi har oftast väldigt roligt, så vi har väldigt svårt att dra oss. Men nu var vi faktiskt tvungna, för att morfar ska laga mat. Och den får man inte missa. Nej, för det är liksom top notch, mm. Top on point. Så ja, mot Värmland och dess skogar. Då söker vi på Karlstad. Du kan väl vägen? Nej. Hej Sittan! Hej! Oj. Hej! Är någon glad? Oj. Gud vilken fart! Hej! Hej! Hej Asse! Hej Gustav! Hej hej! Hej! Allt bra? Det är jättebra! Sittan! Kom!
Om någon undrar vilken den bästa maten i hela världen är, så har vi den här. Det är min och Hasses mat. Bra. Din mat? Mm. Nej, det är morfars mat. Mm. Eller vad säger du, morfar? Det är lite hembränt här. Ja, det är det helt glas. Jag åker hela kvällmöran. Ja, jag fick bara en öl, ja. Hejdå, morfar. Hejdå. Vi ses imorgon. Puss och kram. Hejdå. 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 Är du min tjej? Är du min tjej? Nu är vi hemma hos mamma och klockan är väl typ så här 10:30 kanske. Gustav har redan somnat. Sover du? Ska du säga godnatt? Ska du bara säga hejdå, tack för idag? Okej, Gustav sover. Och jag ska också göra det. Men visst kan jag inte få en liten applåd över att jag avslutar vloggen idag och inte glömmer det och gör det imorgon. Vi kommer vlogga imorgon också. Imorgon ska vi ju fira Rot. Det var något som skrev företaget Rot, men hon heter Alexandra Rot, en kompis. Så henne ska vi fira imorgon, för hon har fyllt 28. Och jag tänkte att ni får följa med, inte på festen på kvällen, men ni får följa med under dagen imorgon. Så ja, vi ses imorgon igen. Tack för att ni tittade idag. Puss och kram. Godnatt. Eller hejdå om ni inte ska sova.